kommer hem så tänker jag först då, inom några dagar försöka få igång den då. Och funkar den då, tänker jag prova att köra den utan bromsen, sen funkar den hyggligt då, så tänker jag, vet du det, ja, jag får ju byta däck sen nu på en gång, men sen ska jag fixa bromsar och så då. Så blir det en lätt uppsnyggning, tvättning och så. Okej. Men du gillar ju mest Volvo, va? Ja, precis. Och nu konverterar du till Saab, eller? Ja. Har du haft någon Saab tidigare? Ja, när jag var 20-årsåldern, det är mycket Saab. Så jag kallades till mig för Saab-matte på den tiden. Ja, just det. Saab EMS och så hade jag. Saab Turbo. Man var 20 år. När får vi se den komma ut på vägen då, tror du?